Det första jag kände var att det kändes som ett straff. Att jag skulle jobba på någonting. Att jag skulle ha förmågan att sätta ord på vad jag kände. Var någonting som kändes som en alldeles för stor utmaning. För ett år sedan började jag gå till mottagningen för unga män. Och sedan dess har jag gått 2-3 gånger i månaden i samtal där med en psykolog. Utifrån manlighetsnormens förväntningar så ingår det inte att man ska prata om sina känslor. Så det påverkar ju att jag behövde lära mig det liksom. Jag är på väg till MUM som är mottagningen för unga män. Vi ska ha ett gruppsamtal där. Hallå. Någonting som jag är väldigt nyfiken på är ju det här med beslutet. Hur man tar det där beslutet och komma hit. Det kändes tufft, men sen fick jag inse att det var för min egen skull. Liksom. För att man vill inte vara 60 och liksom bära på det eller något sånt. Att man erkänner sig svag var något så här, ja men jag är mänsklig liksom. Det var någonting som jag kände ett väldigt motstånd kring. Men när man väl har gjort det och inser att andra känner så också, så är det lättare. När man väl berättar om sina svårigheter så mottas det ofta på ett mycket bättre sätt än vad man kan förvänta sig. Att de tycker att man är modig och sånt. Jag har alltid känt att jag inte har någon egentligen rätt till mina egna känslor. Försökt att blockera allting, vilket egentligen i slutändan bara gjort att de här känslorna har blivit ännu större och bara blivit ångest istället. Att prata känslor överlag har man inte fått så mycket träning på som kille. Det var mycket mer att prata om sport och hårdhet liksom. Om man ska vara tuff. Så jag tror att det som är svårt med normmässigt är att liksom så här, det kan vara manligt att prata om känslor också. Att det inte är antingen är man eller så pratar om dina känslor. Ett drömscenario skulle ju vara att det är någonting som efterfrågas. Att man pratar om sina känslor. Att den här grejen att fly från sina känslor ska vara något som är ett undantag istället för en regel. Och att det är det som efterfrågas i relationer med nya människor. Att det är sådana grejer man pratar om. Och inte så mycket prestationsbaserat. Det hade varit jättekul tycker jag. Men det är en lång väg dit. Men jag tror att man kan ta sig en bit på vägen i alla fall.